God morgon gänget! Välkomna till en ny vlogg. Idag är det dags att börja förbereda lite inför bebisens ankomst. Jag går in i vecka 32 nu och känner att så här, nej men nu måste jag måste ner till källan. Jag måste kolla. Avkalka kaffemaskinen. Jag måste ner till källan, jag måste kolla vad det är vi har kvar för bebissaker från när pojkarna var små. Vad har vi för bebiskläder? Vad behöver vi köpa nytt? Vad behöver vi liksom fixa? Jag börjar känna mig så här lite stressad att så här, okej, men nu, jag vet att det är 2 månader kvar, det är så lång tid kvar. Men jag känner ändå att jag vill börja ha koll på hur läget ser ut så att säga. Så det är det vi ska göra idag. Ni ska också få en liten graviduppdatering och jag ska berätta om 3D-ultraljudet vi var och gjorde här om veckan. Och ni ska även få se bilder från det och det är helt sjukt för den här bebisen är så lik Danny då. Alltså det är så sjukt. Om ni undrar vad det är jag har här under ögonen. Jag fick hem någon Princess Eye Patch from Coco Star från Nordic Feel, så jag tänkte att jag skulle testa det. Jag älskar ju såna här liksom kylande eye patches. Alltså allt som kan få en trött morsa att se lite piggare ut. Ja men så det är planen för idag, men först lite frukost. Jag har faktiskt beställt frukost idag. Lat. Hej älskling. Hej. Här sitter Alex och jobbar. Och jag har beställt bröd och salt från Foodora. Och det är lite gott och blandat helt enkelt. Ja men det är gröt, alltså älskar deras den här varma gröten med, vad är det nu? Det är någon sån här jordgubb och rabarber kompott på. Jättegod. Juice. Äggmacka med kaviar. En havrelatte. Och sen så beställde jag scones också med sylt, men det här kommer jag inte orka äta nu så jag tänker att jag sparar det till sen. Jag är i det stadiet nu i graviditeten där jag kan äta typ 2-3 tuggor och sen är jag proppmätt. Alltså det finns ingen plats i den här stackars ihoptryckta magsäcken. Så jag måste liksom äta lite oftare istället för att jag inte får i mig så stora portioner. Men vi ska nog få i oss gröten och lite av mackan i alla fall tänker jag. Nu är jag vrålhungrig. Nu har jag fått i mig lite mat, men nu mår jag istället jätteilla. Det är också det som är problemet. Alltså så fort jag äter, jag försöker verkligen att äta, men så fort jag äter så börjar jag må illa. Och så här har det varit i alla mina graviditeter, att jag strugglar jättemycket med typ aptiten, illamående, ja men med maten helt enkelt. Glassar går jättebra på kvällarna. Det är liksom inget problem att få i det, men det är liksom under dagen och alla de här mellanmålen man ska trycka i sig nu i sista trimestern. 2 mellanmål per dag. Alltså jag får ju knappt i mig måltiderna, så jag vet liksom inte hur det ska gå. Men jag vet också av tidigare erfarenheter att mina bebisar kommer ut och mår bra och är stora och friska ändå, trots att jag att jag strugglar så här mycket med aptiten och så. Så jag är inte orolig. Men det är bara så jobbigt liksom att hela tiden känna att så här, att jag måste äta fast jag inte är hungrig. Och sen så när jag äter så försöker jag liksom, jag trycker i mig och så mår jag illa istället. Det är verkligen skitjobbigt. Men nu är det som sagt inte lång tid kvar. Ganska så exakt 2 månader kvar. Och det känns ju jättesjukt och jättekul. Vi var ju på så här 3D-ultraljud förra veckan. Ja, det blir förra veckan när det här släpps. Men ja, där vi, som vi hade bokat in privat. Och det är många som har frågat vart vi gjorde det. Och precis som båda gångerna innan då, så gjorde vi det på Krokus på Östermalm. Och det kostar typ lite över 2000 kronor.
jag tycker att det är värt det, för jag tycker det är så himla kul att få se liksom. Man får ju inte så många ultraljud under graviditeten. Så jag älskar att göra det här 3D ultraljudet. Och att man liksom får se bebisen mycket tydligare än vad man gör på de här vanliga ultraljuden. Så vi var och gjorde det. Och vad var det första vi sa, älskling, när bebisen dök upp på skärmen? På ultraljudet. Va? Han tittade på mig som ett stort frågetecken. Vad sa du? När vi såg bebisen dyka upp på skärmen. Vad var det första vi sa? Danilo! Det ser ut som Danilo, ja. Alltså så sjukt. Jag tänker att jag lägger in några bilder här nu. Mig? På Alex. Nej men alltså som ni ser så är det ju verkligen Danilo upp i dagen. Av det man kan se här i alla fall. Det är liksom Danilos den här fylliga munnen, näsan. Och sen så just 3D-bilderna är så lika 3D-bilderna vi fick när Danilo låg i magen. Så vi tror ju nu att det kommer komma ut en liten Danilo-kopia. Jag tror ju fortfarande att det är en pojke. Och vi tror att det kommer vara en kopia av Danilo. Men jag tror att alltså Danilo är ju blond, han är ju jätteljus liksom. Men jag har en känsla av att det här är en lite mörkare bebis. Jag tror att det kommer vara Danilos liksom drag. Men Nicolas färger, för Nicola är ju mörkhårig liksom. Så det är bara en känsla jag har fått. Det ska bli så spännande att se hur den här lilla bebisen ser ut när det är dags att komma ut. Så himla kul. Nu ska jag ta bort dem. Alltså gud, nu har jag haft på mig de här så länge. Ser jag pigg ut nu? Ser jag ung och snygg och smal och pigg ut? Perfekt. Ja men nu tänker jag, nu måste vi fan ner till källaren och börja gräva fram bebisgrejer. Alltså jag har verkligen noll koll på vad som finns där nere. Och jag tror att det är absolut kaos. Nu är vi på väg ner till källaren. Alex blev tvungen att följa med. Man drar i gravidkortet så ofta man bara kan. Alltså jag kan ju inte bära så mycket, du vet. Det är inte så tungt. Du kan inte säga att du drar gravidkortet när jag är med. Då är du inte dra gravidkortet. Är du lite surbubba idag, älskling? Har du vaknat på fel sida? Nej. Ska du tvätta lite bebiskläder och sortera lite bebiskläderna? Jag har på kisssidan. Det gjorde jag. Fan vad snabb du är. Hänger ju inte med här. Ja. Välkomna till kaoset. Här ska vi hitta bebisgrejer här inne. Lycka till! 10 minuter innan mitt möte. Ja, det vill vi. Vart har du lagt allting, älskling? Här inne. Ja, här inne någonstans. Här inne. Ja, har du sorterat och så? Ja, det är sorterat här inne. Ja, vad bra. Det ligger här inne. Jag tror att bebiskläder ligger i påsar och i typ den plastlådan. Ja, men där är lite bebisgrejer. Här är också något näst eller någonting, tror jag. Vagn. Jag tror inte att det där är alla kläder. Eller? Hur mycket som helst. Men det kanske det är. Det här är min båt. Din båt som Alex åker med väldigt ofta. Alex köpte en motorbåt, en sån här uppblåsbar motorbåt. Typ det bästa köpet jag någonsin. Han har aldrig använt den. Och den bara står och tar plats i källaren. Men jag vet att jag kan använda den. Alltså jag blir galen. Ja, den här behöver tvättas. Den är helt fläckig. Är det här alla bebiskläder vi har sparat? För det här är ju i alla fall storlek 50. Det här hade Nicola. Det här är storlek 50 här i. Okej, men det här är nog alla nyfödd grejer i alla fall. Och den här liggdelen till Bugaboo, den kan vi stoppa in och så får du fixa den precis innan barnen kommer. Montera den på vagnen. Ja. Ja, det kan du göra. Åh helvete, nu blev det helt mörkt. Wow. Nej, Alex! Alex! Tänd! Det kommer en jätteråtta. Nej men sluta, tänd nu. Jävla råtta är jag väl inte rädd för, men... Men mörkret är du rädd för? Ja.
Vad har vi här då? Här står det ju baby 1. Alltså jag är så jävla smart som skriver sånt här. Baby 1 till 1,5 år. Ja, nej det behöver vi ju inte nu. Här har vi lite... Ja, lite gravidtights. Det tar vi upp. Gravidtights. Det är min bröllopsklänning. Fan, jag verkar ju inte hitta... Vad heter det? Amningskudden. Den kanske var så himla nerspydd och nerbajsad att jag slängde den. Okej, ja, vi går nu. Helvete! Okej, alltså det var en snabb visit ner i källaren. Jag är lite orolig över att jag missade någonting. För jag hittade till exempel så hittade jag inte typ alla mina amnings-BH:ar som jag nästan är helt säker på att jag hade sparat. Varför skulle jag gjort mig av med dem liksom? Ja, men dels amningskudden och amnings-BH:arna. Ja, antingen så ligger de kanske ligger här uppe. För när vi flyttade från förra lägenheten så ammade jag fortfarande Danilo. Så han kanske, eller jag kanske har kvar dem i garderoben. Får kolla underklädeslådan sen. Men jag hade liksom ett gäng supersköna amnings-BH:ar från Boob Design som jag verkligen levde i både när jag ammade Nicola och Danilo. För de var så himla sköna. Och jag hatar ju att ha BH egentligen. Jag har ju aldrig BH på mig alltså när jag inte ammar. Så det är väldigt viktigt för mig att de är mjuka och sköna. Och anledningen till varför man måste ha amnings-BH är ju för att alltså, brösten läcker ju så mycket så du måste ju lägga såna här amningspads i för att skydda. För att det läcker mjölk hela tiden. Annars hade det inte varit för det så hade jag skitit i BH alltså. Men okej, så jag hittade i alla fall lite grejer som jag tänker att vi ska gå igenom. Och sen så har jag även en liten lista på grejer som vi måste lägga till som saknas. Och det här tänker jag kan ju vara liksom bra för er som kanske väntar ert första barn också. Som inte riktigt vet så här, vad behöver man, hur mycket behöver man. Man behöver ju faktiskt inte så mycket. Men det finns vissa grejer som jag har känt under båda mina bebistider förut. Som jag liksom... Ja, men som jag känner att jag inte kan vara utan och även vill ha igen. Och det är bland annat då en babysitter. Alltså att den här ändå har klarat sig så väl. En babysitter. Den här är från Baby Björn. Och den här kan man liksom ändra läge på så att den kan bli väldigt alltså, liggande också. Eller mer sittande. I början så ligger de ju mest i den här. Alltså jag tror att vi började använda vår... Kanske vid 1 månad. Så första månaden använde vi nog inte babysitter. Men när bebisarna var typ 1 månad så började vi använda det. Och det är så himla nice när man bara kan sitta med en liten fot och bouncea lite på den här medan man äter eller någonting. Och ja, både Nicola och Danilo tyckte att det var så skönt att somna till i de här. Och som sagt, man kan ju verkligen göra liggläge på dem för de ska ju inte sitta upp i början. Så man kan göra så att de ligger liksom väldigt skönt. Tips, jag hade inte klart mig utan en babysitter. Och här i då, här har vi lite fler grejer, ska vi se. Och den här var så bra, oj den här måste jag verkligen tvätta. Hur fan tvättar man den här då? Ja men man kan dra av den. Man kan dra av hela, eller? Ja, jag får kolla på det. Jag ser att den är lite fläckig. Men i och för sig så brukar jag ju bädda liksom med lite mysiga filtar och så i den här. Men den här är toppen att ha i vagnen. Speciellt om man då som vi inte får plats med vagn i hissen. Det finns en vagn vi får in i en hiss och det är Jojo. Så det är ju den jag använder till Danilo nu. För det är den enda vagnen jag kan få upp, liksom, upp hit. Och den finns ju även då med en sån liggkorg som vi också har i källaren. Men jag lät vagnarna vara kvar i källaren för jag känner att det är lite för tidigt att börja rodda med det nu. Men så vi har liksom, det har vi. Men då för vagnen som måste stå nere i barnvagnsrummet så är det perfekt att ha en sån här. Så att den här ligger liksom i vagnen och sen så när man behöver lyfta upp bebisen då, antingen om man ska hem då upp i hissen eller om man ska in någonstans där vagnen inte får plats, man måste lämna vagnen utanför, så är det toppen att kunna bära den här. Bära bebisen i den här. Och den här är från Nigel och den heter typ Sleep Carrier. Så den här hade vi för, jag tror inte vi hade den för Nicola, men för Danilo. Och den var väldigt användbar, så den kommer vi använda nu igen.
Alltså det är så sjukt när man tittar på de här grejerna och bara såhär shit, vi ska verkligen, we're doing this again. Alltså vi ska ha en liten bebis igen, ett litet spädbarn. Gud, jag fick en kommentar, jag fick ett DM igår på Insta som var så här. Jag la upp någon video, det var att träna så på magen liksom, alltså magen. Och så var det någon som bara, alltså är det enda du gör att bli på smällen? Gud vad tråkigt. Bara, ja, det gillar väl att knulla helt enkelt. Här i har vi ett till nest också. Den här tror jag vi hade i... Kan det ha varit den här vi hade i sängen kanske? Vet inte. Och sen så ett litet mindre nest. Den här hade vi i vagnen till Nikola när han var nyfödd. Eftersom att då hade vi ju inte den här. Och sen så hade vi den här för Danilo i vår stora säng. För vi samsov ju med våra barn och har alltid gjort det med våra bebisar också. Och den här sov då Danilo i, så då la jag bara liksom en filt runt så att den blev lite fräsch. Den är ju lite fläckig den också. Alltså allt är ju fläckigt för de här fläckarna. Alltså bajsfläckar och spyfläckar och allting. Det är liksom ganska svårt att få bort. Men jag ska såklart tvätta allt igen. För nu har jag ändå legat i källaren ett tag. Nej men så den här kommer vi också spara nu. Förmodligen att ha i sängen. För det är också så skönt eftersom att jag älskar att liggamma. Och den här är väldigt liten så då kan jag bara dra bebisen till mig. Vi funderar på att ha ett bedside crib också. Kan den här ligga i bedside cribet så bara drar jag bebisen till mig när det är dags att ge tutten. Ni fattar. Så vi har lite nest här. Den här vet jag dock inte om vi kommer behöva. Den känns lite väl onödig. Och lite väl stor. På landet! Perfekt! Den här tar vi ju 100% i landet. Slipper vi släppa med oss grejerna vi har hemma till landet. Och sen hörni, jag är ju ganska rolig för jag har ju varit så här bara, fan, jag tror inte jag sparade så mycket bebiskläder. Alltså liksom inte storlek 50-56. Det gjorde jag visst. Alltså, jag tror typ att allt det här är stort. Nej, det kan det ju inte vara. Är det verkligen det? 56. Ja. Det hade Nikola när han var nyfödd. Alltså hur liten. Ja nej, men alltså här har vi en hel del bebiskläder att gå igenom. Alltså så mycket grejer. Små elefanter på. Alltså, det är så gulligt, så gulligt, så gulligt. Här är mina bärsjalar också. Alltså bärsjal, stort tips. Alltså jag älskar att bära bebisarna i bärsjal. Har även en sele. Men jag tycker det är så mysigt med sjal. Och när man väl liksom får snurr på det här med hur man liksom ska knyta den så är det faktiskt väldigt smidigt och går väldigt fort. Tror jag kommer ihåg hur man gör. Annars får jag bara ta en liten kik på någon YouTube-video. Men de här har jag kvar, de är från Coracool tror jag det heter. Ja, nej men alltså allt det här måste jag gå igenom. Men safe to say, jag behöver nog inte köpa några bebiskläder. Det här har vi. Fan vad nice att jag sparar där. Tog även upp lite större som är 6 månader och uppåt. Bara för att kolla vad vi har för det också. Så att jag inte behöver springa ner till källan igen. Så det här ska jag gå igenom, men det behöver jag inte göra när jag filmar. För det kommer förmodligen ta ganska lång tid. Ja men det var lite grejer som vi har sparat. Och som sagt vagnarna, eller liggdelen till vagnen är i källaren. Babyskyddet är i källaren. Har dock beställt en sån här dona som är ett babyskydd med som är som en vagn, alltså på hjul. Som jag inte haft tidigare, men mina vänner som har haft den har tyckt att den har varit så smidig. Så den har jag beställt. Och sen så har jag beställt, jag ska visa er. Här det lilla leksaksköket är nu. Kommer vi ställa en skötbyrå. Som har skåp som jag kommer ha lite korgar i. Och där är tanken att bebisens kläder kommer vara. Och det kommer nog funka första halvåret när kläderna är liksom så här små. Men jag vet att ju äldre
barnet blir desto mer plats kommer kläderna ta. Och speciellt när det blir vinter och så också. Så jag kommer behöva röja lite i någon av garderoberna här och göra plats för bebisen där inne också. Men till en början så kommer den skötbyrån vara perfekt. Jag kan lägga in en bild på här vilken det är vi har beställt. Den är från CamCam och jag har även beställt en sån till landet också. Och bedside crib har jag inte riktigt bestämt än vilken det är vi ska använda. Har inte använt bedside crib innan. Men varför vi ska ha det nu är för att vi helt enkelt har 2 andra barn i sängen också. Nicolas sover i egen säng men han kommer alltid över någon gång under natten. Så det blir ganska trångt. Vi är ju liksom 4 personer som sover i sängen. Så jag känner att det känns tryggast att ha bebisen på min sida i en liten bedside crib. Så det ska jag också beställa, men har som sagt inte bestämt än vilken jag ska köra på. En badbalja måste jag också köpa för den har vi inte kvar. Vi har ju badkar och jag älskar ju att bada liksom med bebis, men får ju inte bada första tiden så länge jag blöder, så då kan det ändå vara skönt att, ja, eller om Alex badar med bebisen i knät bara. Men det kan ändå vara skönt att ha en badbalja tänker jag. Och sen så måste jag köpa lite nappar. Förhoppningsvis så blir mitt 3:e barn ett barn som faktiskt tar napp. Det har ju fortfarande inte hänt. Men hoppet är det sista som lämnar en, sviker en. Eller vad säger man? Ja, jag hoppas i alla fall att 3:e barnet kommer ta napp. Det hade varit jävligt skönt. Och sen så behöver jag köpa, ja men det var inte så mycket mer. Byrå, bedside crib, det där babyskyddet på jul, badbalja, lite nappar och sånt. Solskydd till vagn, för det hittar jag inte. Och vi får ju barn i juni så det kan vara bra att ha någon typ av skydd på vagnen. Och i vagnen så brukar jag som sagt, jag bäddar med antingen ett näst under eller sleep carrier som jag liksom klär in i någon mysig filt. Det behövs liksom inte mer än så, speciellt på sommaren när det är så varmt. Alltså när Nicola föddes samma tid då som den här bebisen är beräknat, så var det sjukt varmt. Alltså han låg typ i blöja hela tiden för att det var så fruktansvärt varmt, så behövde liksom inte ha så här mycket kläder. Ja men det var det. Det var de grejerna som jag känner är ett måste liksom. Amningskudde är inte ett måste. Alltså det funkar ju jättebra för att ha lite soffkuddar under också. Så det är inte ett måste, men bekvämt. Det var det. Nu ska jag göra mig i ordning för jag ska gå och fixa barret. We never said exclusive. I just promised you my time and I'm giving it to you, babe. So why you being accusive? Your emotions running wild. If you don't calm down I can't. Okej, jag är på väg till Creative Heads nu. Men alltså snälla, vad fan är det för väder? Alltså det är april och det verkligen snöar. Alltså det är liksom snöstorm. Jag kör paraply här för jag vägrar bli blöt. Alltså kan det bara bli vår någon gång? Jag fyller ju år 21 april. Och jag minns ju liksom att så här, ibland så är det snö på min födelsedag och ibland så är det alltså sommar. Jag hoppas ju verkligen på sommar den här gången. Så nu är jag tillbaka hemma och ska göra lite lunch. Tänkte bara visa er hur håret blev. Vi gjorde inte så jättemycket utan jag bad henne lägga en liten askig toning. För jag tycker att håret började dra lite för mycket åt det gula hållet efter Maldiverna. Då var det nice att köra en liten kall toning för att få det beige igen. Alltså shoutout Nattis på Creative Heads. Det blir verkligen den här perfekta beigea kalla nyansen som jag älskar. Och så satte vi om mitt löshår. Jag har några så här hair talk slingor i typ ett paket bara för att få det lite fylligare. Så satte vi om det, klippte lite, ja men fräschade till det helt enkelt. Jag tänker att jag ska hinna med ett till frisörbesök innan bebisen kommer. Och då ska vi slinga upp den här utväxten.
och gå till det här blonda som jag brukar ha på sommaren. Jag gillar att vara lite mörkare på hösten och vintern och sen så lite ljusare på sommaren. Så det ska vi hinna med innan bebisen kommer. Men nu ska jag faktiskt ta och göra mina makrillsmackor till lunch. Men jag tror att den här vloggen redan har blivit ganska lång i och med allt bebisprylsnack. Så vi avslutar här och så hörs vi igen nästa söndag. Och just det, jag kommer ju få så många frågor om den här klänningen tror jag. Den är ganska fin. Så jag kan ju säga det redan nu att den är från Naked. Köpte den häromdagen med Klaras rabattkod faktiskt. Vet nog inte om den är giltig längre. Och jag jobbar inte med Naked så jag har tyvärr ingen rabattkod till er. Men ja, från Naked är den i alla fall. Nu ska vi göra lite mat så vi hörs nästa vecka. Puss och kram!